Varmt välkomna till Attentions webbinarium om NPF i förskolan. Hur får vi det att fungera? Mitt namn är Matilda Berglund-Kalle. Jag jobbar som intressepolitisk utredare här på Attention. Och idag så är jag moderator på det här webbinariet. Och kommer leda er igenom den här timmen som vi har. Vi har ett superspäckat schema. Och jag kommer dra det lite kort. Men jag förstår att ni är spända på att höra de som ska gästa oss idag. Vi kommer först få en presentation av min kollega, projektledare Malin Eriksson, som är projektledare för Attentions förskolelyftet. Det här är ett projekt som har medel från Arvsfonden för att under 3 år kunna ha fokus på förskolan och NPF. Hur det kan fungera bättre. Därefter kommer vi höra rektor Helene Ranby från Heby kommun. Och hur hon ska berätta hur förskolor kan jobba för att bättre bemöta föräldrar och elever med NPF. Vi kommer sen få höra Lena Samuelsson från SPSM som kommer berätta om deras metodmaterial eller paket som de har tagit fram för NPF i förskolan. Och då det kan ju fungera som ett stöd för förskolors arbete. Och till sist kommer vi höra Malin Gren Landell, psykolog och författare, och hon kommer berätta om hur man kan förebygga frånvaro även i förskolan och jobba för ökad förskolenärvaro. Det här låter ju fantastiskt spännande tycker jag. Och vi har ju från Attentions sida länge pratat om hur viktigt det är med tidiga insatser. Men då har fokuset ofta varit i grundskolan, alltså de tidigare årskurserna i grundskolan. Vi har haft väldigt lite fokus på förskolan trots att vi ju vet att föräldrar har upptäckt problematik hos sina barn mycket tidigare än i grundskolan, även på förskolan. Och därför känns det ju så himla roligt med det här projektet. Så Malin, berätta mer om det här projektet. Ni har haft igång ett år, men det ska bli så spännande att höra vad ni har fått fram under det här året och lite vad ni tänker framåt. Varsågod att köra igång med presentationen. Tack Matilda. Ja, jag heter som sagt Malin Eriksson och jobbar som projektledare för Förskollyftet. Och temat för det här webbinariet är ju idag hur vi får förskolan att fungera för barn med NPF. Och det är ju något såklart som vi i det här projektet, Förskollyftet, vill vara med att ta reda på. Och som ett första steg i det här så har vi varit och skickat ut en enkät och frågat föräldrarna om hur de upplever situationen på förskolan idag. Så jag kommer idag att presentera projektet och lite bakgrunden till den, men också vad som har framkommit i den här enkäten. Och den här enkäten mynnade ut då i en rapport som ser ut så här. Och den är skickad ut tidigare i vår till föräldrar. Och namnet, vissa pedagoger är riktiga stjärnor, vissa verkar inte förstå alls, är ett citat från en av alla våra svarande i enkäten gällande hur de upplever situationen på förskolan för deras barn. Och vi kommer strax att dyka ner lite i rapportresultaten och gå igenom de viktigaste delarna. Men först lite kort om projektet. Som Matilda nämnde så har jag kanske under många år arbetat för att förbättra situationen i skolan för elever med NPF. Men vi har sett via våra årliga skolenkäter, otaliga medlemskontakter men också i projekt att ofta så börjar de här utmaningarna redan långt tidigare för de här barnen, nämligen i förskolan. Så Attention har därför sett ett stort behov av att ha ett projekt riktat mot förskolan och startade därför Förskolelyftet i oktober 2023. Och målgruppen för det här projektet är ju så då barn i förskolan med NPF-problematik, deras föräldrar men också anställda inom förskolan. Och syftet är ju då att förbättra stödet till föräldrarna, arbeta förebyggande och kunna ge de här tidiga insatserna som vi vet är så viktiga. Men också ta fram kunskaps- och metodunderlag, både till föräldrar och förskola, för att kunna göra verksamheten mer tillgänglig för barn med NPF. Och projektet finansieras som sagt av Allmänna arvsfonden och vi kommer hålla på i 3 år. Och tidigt i projektet så hade vi fokusgruppsintervjuer med föräldrar. Och utifrån vad som framkom där så gjorde vi en enkät som vi har skickat ut till vårdnadshavare vars barn går i förskolan. Och utifrån de här enkätsvaren så sammanställde vi det i den här rapporten som vi släppte på förskolans dag 16 maj i våras.
Och vad som har framkommit i rapporten är också vad som kommer ligga till grund för kommande insatser i projektet. Lite kort om enkäten. Vi skickade ut den i februari och den riktade sig till vårdnadshavare vars barn hade en fastställd NPF-diagnos, var under utredning för en sådan eller där det fanns en misstänkt NPF-problematik. Och den bestod av flervalsfrågor om förskolesituationen, men det fanns också möjligheter att skriva fritextsvar i form av citat. Och det har gett oss en nyanserad bild av hur det ser ut runt om i Sveriges förskolor för barn med NPF och deras vårdnadshavare. Och vi fick in drygt 800 svar, där majoriteten av barnen handlade om var 5 år. 68% pojkar och 28% flickor. Och autism var den vanligaste diagnosen som föräldrarna uppgav att barnet hade eller var under utredning för. Följt av ADHD, ADD och språkstörning. Och glädjande nog från de här svaren så framkom att majoriteten, 85%, uppgav att barnet trivs bra i förskolan. Dock framkommer då att resterande 15% anger att barnet oftast inte eller aldrig trivs. Men trots att många uppger att barnet trivs på förskolan så ser vi att vissa situationer kan vara extra utmanande för deras barn. Där är övergångar mellan olika aktiviteter, följt av samlingen och matsituationen de vanligast förekommande situationerna som man tycker är utmanande. Och utöver svarsalternativen som man kunde välja på så har också föräldrar angett andra utmanande situationer. Så som toalettbesök eller blöjbyten, pyssel eller andra stillasittande aktiviteter, men också schemabrytande aktiviteter som högtidsfiranden eller avslutningar. Och vi ville såklart också fråga om man som förälder upplever att barnet får stöd och anpassningar som det behöver på förskolan. Och här framkommer att en tredjedel av vårdnadshavarna upplever att barnet till liten del eller inte alls får det stöd och anpassningar som det behöver. Det framkommer också att det stöd som ges inte alltid upplevs som tillräckligt eller att det inte heller alltid matchar det behovet som barnet faktiskt har. Och för att få en ytterligare tydlig bild så frågade vi också vilken typ av stöd och anpassningar som föräldrarna önskar från förskolan. Och det var tydligt 3 återkommande önskemål där tillgång till egen resurs eller mer resursstöd till gruppen var vanligast förekommande. Följt av bättre möjligheter för barnet att kunna återhämta sig under dagen. Men också ökade möjligheter för barnet att få socialt stöd under dagen. Och här är ett citat på ett svar på frågan om vad man som förälder önskade för typ av stöd och anpassningar från förskolan. Att hon ska få chans att gå undan för återhämtning under dagen. Hennes energi är slut när hon kommer hem och detta resulterar i affekt om minsta lilla går fel. Och då vi i fokusgruppsintervjuer fått indikationer på att förskolans förutsättningar gällande till exempel den fysiska miljön, omsättning på personal och storleken på barngrupper är sånt som oroar föräldrar och ses som hinder på förskolan för personalen att kunna ge barnet stöd och anpassningar så vill vi också fråga om det här. Och då framkommer att 43% av föräldrarna upplever att dessa förutsättningar är ganska eller mycket dåliga. Och det är just faktorer som för stora barngrupper, för lite personal, ekonomi, den fysiska lärmiljön och kompetensen om NPF hos rektorer och pedagoger som ses som hinder för förskolan. Och här är 2 citat som är exempel på frågan, vilka hinder ser du att förskolan har för att kunna ge ditt barn det stöd och anpassningar som det behöver? Personalbrist, många barn som behöver stöd. Olika kompetens inom personalgruppen där det märks att vissa är betydligt bättre än andra på att möta vårt barns behov. Bemanningen. Förskolan har en extra resurs i personalgruppen utifrån bland annat mitt barns behov. Men på grund av personalbrist får resursen oftast täcka upp för andra pedagoger istället för att vara i gruppen. Ja, som tidigare nämnt så ses personalens kunskap om NPF som ett hinder på förskolan. Och när vi frågade om det här så framkommer att 46% upplever att kompetensen är ganska eller mycket dålig. Där 4% till och med skattade den som obefintlig. Det framkommer att den här kompetensen ses som väldigt ojämn på förskolan. Och här varierar från att en pedagog är väldigt kunnig inom området till att en pedagog saknar kunskaper helt. Och det här beskriver många föräldrar skapar en väldigt skör situation där barnets möjligheter till rätt bemötande och stöd en dag är avhängt en viss specifik persons närvaro. Och de här beskrivningarna av den här ojämna kompetensen präglade så pass många svar att det också var vad vi valde att namnge rapporten utefter.
Men det framkommer också att många upplever att kunskapen om MPF, att det finns väldigt stereotypa kunskaper. Att till exempel MPF hos flickor upplevs som sämre. Men också att man inte alltid ser till barnets egenskaper, utan att man ser mycket till diagnossymptom generellt. Och många lyfter också avsaknad av kunskap och användandet gällande alternativ och kompletterande kommunikation. Vilket påverkar barnets möjligheter både till förståelse men också kunna uttrycka sig under dagen. Och här är två exempel på frisvar om hur föräldrarna upplever att förskolepersonalens kunskap om MPF ser ut. Vissa pedagoger är riktiga stjärnor. Vår stora räddning. Vissa verkar inte förstå alls. Personalens kunskaper inom MPF är alltifrån inget acceptabla kunskaper. Hur en dag är för mitt barn beror helt på vem som är med barnet. Och vi på Attention ser årligen höga siffror gällande skolfrånvaro hos elever med MPF. Och i vår senaste skolrapport som släpptes i augusti så framkom till exempel att 79% av eleverna hade någon typ av frånvaro kopplat till sin funktionsnedsättning. Och även i den här rapporten så har vi sett att brist på rätt anpassningar och stöd har lett till att föräldrar känt sig tvungna att ta barnet hemma från förskolan. 46% uppger att barnet varit hemma på grund av bristande anpassningar. Där 18% uppger att barnet varit hemma flertalet gånger och 28% att barnet varit hemma enstaka gånger. Och de vanligaste anledningarna som uppgavs till varför barnet har varit hemma har med personalsituationen att göra, schemabrytande aktiviteter eller barnets ork att göra. Många gånger har det handlat om att förskolan haft brist på personal eller en hög andel vikarier. Vilket har gjort att man som vårdnadshavare känt att det inte är möjligt att lämna barnet på förskolan den dagen. Att barnet själv har vägrat eller att personalen faktiskt i vissa fall även rekommenderat föräldrar att inte lämna barnet på förskolan den dagen. Men ytterligare en anledning som beskrivs är avsaknad av anpassningar vid schemabrytande aktiviteter. Som till exempel utflykter, högtidsfiranden eller avslutningar. Och ytterligare en anledning som beskrivs är att barnet helt enkelt inte haft ork att gå till en verksamhet där det är mycket intryck och lite möjligheter till återhämtning. Och här är ett exempel på ett svar som angetts när vi har frågat om anledningen till varför barnet inte varit på förskolan. Luciafiranden eller andra avvikande aktiviteter utan anpassningar. Personalen har även ringt hem honom vid flera tillfällen för att de inte kan anpassa och göra så att han klarar av att vara med. Och avslutningsvis så kommer jag att prata lite om föräldrars upplevelse av ansvar och oro gällande barnets situation. Majoriteten, 88%, upplever deras agerande helt eller till viss del är avgörande för att barnen ska få rätt stöd på förskolan. Många uppger att de är ansvariga för att bistå med mer kunskap om MPF på förskolan, men också att det är de som behöver komma med förslag på alla lösningar kring olika utmanande situationer för barnet. Som förälder får jag leda arbetet kring mitt barn och bidra med kompetens och förslag på lösningar. Vi får komma med alla förslag och tips och de ringer oss om råd under dagen. Ingen specialpedagog finns att tillgå. Ja, att som småbarnsförälder uppleva och uttrycka oro är såklart inget ovanligt. Men det blir i den här rapporten tydligt att många småbarnsföräldrar upplever en annan typ av oro än många andra föräldrar. Till exempel oro över barnets ork, hur den ska kunna hantera mängden intryck som är på förskolan. Eller de bristande möjligheterna till att barnet ska kunna utvecklas och må bra socialt på förskolan. Så förutom att många av de här föräldrarna bär ett stort ansvar för barnets stöd på förskolan, så kan vi också se att 49% skattade mycket eller ganska stor oro. Där endast 12% uppgav ingen oro alls. Och på frågan om vad oron beror på så är barnets sociala relationer särskilt framträdande. Att barnet inte får hjälp att utveckla sina sociala färdigheter för att personalen saknar kompetens kring hur man gör det här är det många som uttrycker. Men också att man upplever att barnet många gånger kan hamna utanför förskolans sociala gemenskap. Många uttrycker också oro för att barnet ska hamna i konflikter med andra barn och riskera att skada sig själva eller andra barn vid utåtagerande beteenden. Man är också rädd för hur det här ska påverka barnets självkänsla och framtida relationer. Och att barnet till exempel då inte heller är med vid schemabrytande aktiviteter på grund av bristande anpassningar vid de här, så är också något som föräldrar beskriver förstärker känslan av att barnet är utanför förskolans sociala gemenskap. Men som jag nämnde innan så finns det också en oro för förskolans förutsättningar.
gällande då framförallt otillräckliga resurser, bristande kunskap om NPF och bristande stöd för hur man ska kunna ge barnet, stötta barnet i deras utveckling. Men det finns också en oro för hur det ska bli när barnet börjar i skolan och hur framtiden kommer att se ut. Att barnet till exempel inte förbereds tillräckligt inför förskoleklass, men också hur det blir när det väl har börjat i skolan. Vad man kommer få för möjligheter till rätt stöd och anpassningar där och hur barnet ska orka och må bra när det väl börjar i skolan. Här är ett citat. Jag är mest oroad över att han blir utanför på grund av sitt beteende. Många föräldrar vill inte att deras barn leker med min son då han kan bli utagerande. Han blir till exempel aldrig bjuden på kalas och det skapar stor oro. Ja, så sammanfattningsvis så kan vi i den här rapporten se positiva resultat gällande barnets trivsel. Att grundläggande NPF-kunskap finns på förskolor och att stöd och anpassningar sätts in för många barn. Men förskolans förutsättningar ses som utmaningar för barnets situation där. Och den här personbundna kompetensen skapar en skör situation på förskolan och bidrar med oro. Vi kan också se att brist på stöd och anpassningar kan leda till frånvaro från förskolan. Och att vårdnadshavares oro och känsla av stort ansvar börjar tidigt i barnets liv. Och med de orden kommer jag att börja runda av. Men om man vill läsa mer om vilka åtgärder vi på Attention ser behöver göras för att förbättra situationen för barnen, för vårdnadshavarna och för personalen, så hittar man dem i den här rapporten. Ja, tack! Tusen tack, Malin! Vilket år ni har haft! Och så mycket spännande som ni har fått fram, men så viktigt det här projektet är. Att ni får fortsätta. Jättekort. Vad ligger i pipen närmsta tiden här nu? Vad är nästa steg i projektet? Men jag har ju under våren varit ut och intervjuat många pedagoger. Så det tillsammans med den här rapporten är något som kommer att vara ett underlag för en utbildning som vi kommer att ta fram. Som kommer att vara kostnadsfri mot pedagoger. Så det kommer vi jobba med under hösten. Och jag kommer också jobba lite för hur vi ska kunna förbättra stödet mot föräldrar med egen NPF-diagnos. Kring situationer kopplat till förskolan som hämtning, lämning, kommunikationsöverföring, sådana saker. Spännande. Mm. Ja. Ja, vi följer det här med intresse såklart. Tusen tack. Ja. Och på tal om föräldrar med egen diagnos och barn med NPF så ska vi nu få höra rektor Helene. Så du får gärna komma in här i våran varma studio. Välkommen hit. Tackar. Vi ska få höra nu lite mer praktiskt. Ja. Vad man kan göra på riktigt och hur man kan jobba med mötet med föräldrar med egen diagnos och barn med NPF. Precis. Yes, så jag ska inte hålla låda här utan du ska få börja direkt. Ja, toppen. Mm. Tackar för det. Nej, men jag jobbar då alltså som rektor i Heby kommun och har ett par förskolor där. Speciellt på en av mina förskolor så möter vi mycket barn som ligger inom spektrat av NPF. Och NPF finns ju en ärftlighet i, vilket vi gör också att vi möter många föräldrar som också har NPF-diagnoser. Det här var ju ingenting som vi kanske egentligen hade ägnat så mycket tid åt eller uppmärksamhet åt, för i förskolan så har man ju fokus på barnet. Det är alltid barnets perspektiv som man tar i förskolan och man har ofta en tydlig gränsdragning mellan förskolans ansvar och föräldrarnas ansvar. Och jag tyckte på många av våra personalmöten så pratades det ganska mycket om det vårdnadshavare så att säga brister i. Vantar som aldrig kom, scheman som aldrig lämnades in, tider som aldrig hölls, sjukanmälan som inte gjordes, friskanmälan som inte gjordes, och etc. etc. Så det där började jag fundera lite på, att det måste ju ligga någonting annat bakom här. Och det här måste vi ju kunna hitta någon slags samarbete runt till att få det bra för barnen. Och då i Heby så har vi ett samarbete med Region Uppsala där det finns en organisation som heter, den heter SUF. Det står för Samverkan, Utbildning och Föräldraskap. Och där kom jag i kontakt med Lydia Springer. Och
välkomnade henne ut till förskolan på 2 föreläsningar. Och hon pratade då om hur en NPF-diagnos kan se ut i ett föräldraskap. Hur kan det te sig som vårdnadshavare när man har en NPF? Man kan ju vara både lågpresterande och högpresterande. Men hur kan det liksom, hur kan det se ut i förskolan? Och det där kände vi igen oss i väldigt mycket, just det här. Och då var det som en, kan man säga, tankevurpa för oss att vi måste ju liksom hjälpa våra föräldrar i det här. Istället för att vi ska klaga på att vantar aldrig kommer på plats och föräldrar ska känna en oro och stress och kanske ångest över att man alltid glömmer de där vantarna. Så hur kan vi hjälpa varandra? Så att det var liksom första steget. Och förskolan har ju ett kompensatoriskt uppdrag. Det står i vår läroplan att förskolan ska vara ett komplement till hemmet. Det står också att man ska ha god samverkan med hemmet och föräldrarna. Så att vi tillsatte en egen liten grupp på förskolan tillsammans med Lydia, en liten arbetsgrupp, och började liksom identifiera och spåna på hur kan vi bli tydligare med information, hur kan vi hjälpa föräldrarna att ta in den här informationen. När man kommer in på en förskola i en hall så kan man ju mötas av ganska mycket lappar och papper. Och det är matsedel och det kan vara bilder på personal som har jobbat idag och vikarier, och det kan sitta en, kanske en krisplan, och det hänger en läroplan. Alltså det är mycket så, vilket gör att det är mycket information som man faktiskt inte tar in, oavsett kanske om man har en NPF-diagnos eller inte. Så hur skulle vi kunna renodla informationen ut till föräldrarna? Och eftersom vi var väldigt vana vid att jobba med bildstöd gentemot våra barn och väldigt duktiga på det, så tänkte vi att det här måste vi kunna överföra till föräldrarna och bli tydliga i att vad är det vi vill, och så att vi liksom, så att vi förstår varandra och börjar prata samma språk. Och det ni ser här på bilden, det är ett inskolningsdokument, ett papper som vi skickar hem när man ska börja på förskolan. Nu är det inte jag som ska vara på de där 3 bilderna, utan förhoppningsvis så ska det vara 3 stycken pedagoger som är där. Men framförallt då så kan man ju se att vi har lagt in liksom en bild på en kalender, vi har lagt in klockslag och vi har också lagt in text, och så har vi lagt in lite bilder. Och sen så har vi komprimerat texten, och där har vi haft hjälp just av Lydia för att liksom få ner kärnan i det, att inte texten ska vara så utsvävande utan så tydlig och med det man behöver veta, helt enkelt. Så det var första steget. Vi har också, tror jag nu i dokumentet, och det har jag inte tagit med här, så finns det en bild också på förskolan och på vilken dörr också man ska gå in. För det kanske man inte heller vet när man kommer som förälder första gången till en ny stor förskola. Och det är många dörrar som man ska gå in i. Så det var första steget för våra nya föräldrar. Vi har ju också då, som förälder, så ska man då varje år lämna in information till förskolan med adressuppgifter och telefonnummer och sådär. Vi kallar det för barnkort. Och så finns det ju då en del av barnkortet som vi har gjort då till mera bildstöd. Det vill säga att det finns en bild på att får vi lägga ut bilder på Instagram, på Unicum, och får vi fota. Man har också fått frågan längre ner att hur vill man ha informationen? Vill man ha det att vi påminner muntligt via sms eller mejl eller både och? Utöver det som vi lägger ut på vår skolplattform. Så att det var också en del i det här. Vi vill också ha någon slags utvärdering av inskolningen. Och där gjorde vi det ganska enkelt för oss, bara med en tumme upp och en tumme ner på det som har varit bra och det som har varit dåligt.
Om man kommer då till klädesbiten då, så tänker jag att, och det här är ju inte, det är ju inte något unikt för våran förskola, utan det här finns ju på de flesta förskolor. Men då bestämde vi oss för att vi köper in en ryggsäck som liksom är till låns från förskolan. Och på den så sätter vi ett bildstöd på vilka typ av extra kläder tycker vi att det ska finnas i den här ryggsäcken. Och likadant sen då, nu går vi mot höst, vilka kläder tycker vi, rekommenderar vi liksom att man har nu. Vi har valt att inte sätta antal, därför att det finns de som då tittar just på antalet, att ni har sagt att det ska vara 3 par strumpor. Ja, fast nu behövde vi 4 par strumpor istället. Så att, men det finns också, de här bilderna finns också med antal för de, som föräldrar, för de föräldrarna som liksom behöver ha mer tydlighet i att hur många par byxor ska jag lägga ner i den här ryggsäcken. Och då får man ett sånt bildstöd istället. Vi vill också förtydliga lite runt sjukdomar. Kanske inte lika rolig bild, men också med ren fakta ifrån 1177 och också med bilder då. Så att man förälder liksom har någon slags aning om vad är det mitt barn kanske kan ha. Och har vi barn som har annat modersmål så kan man också få det här översatt. Men också för dem, tänker jag, så hjälper ju också mycket bilder. Så det här var liksom första steget som vi gjorde i den här arbetsgruppen. Vi tycker att det har fallit ut väldigt väl. Det har ju varit en resa på flera år för oss. Man ändrar inte ett synsätt i ett svep. Utan det här har vi fått jobba intensivt med i personalgruppen. Att hela tiden påminna oss om att, ja, just det. Det är så, de här föräldrarna behöver hjälp. Här behöver vi sätta ryggsäcken i handen. Den här behöver du ta hem idag. Här måste vi påminna flera gånger på sms. Att utvidga perspektivet runt barnet. Just för att barnet ska få en bättre dag i förskolan. För att det hände faktiskt att man som personal, inte för att vara elak eller på något vis kränka barnen, men det blev ju ändå så att man som personal, om man stod och letade i extraklädeslådan efter ett par vantar och så fanns inte det, och då kunde man ju uttrycka som att nu har din pappa glömt vantarna igen, nu måste vi gå och låna hos någon annan. Och det här blir ju liksom en skuldbeläggning som barnet absolut inte ska bära. Och också att det faktiskt skapar en irritation hos personalen när de ser de här, som de då tycker, brister eller det som vårdnadshavarna inte tar ansvar för. Och det känner ju barnen också av. Så att skapa den här förståelsen för att barn som har NPF-diagnoser växer upp och blir vuxna med NPF-diagnoser och blir föräldrar. Så jag tänker att det är den största resan. Och där måste vi prata hela tiden och kontinuerligt. Det är väldigt lätt att falla tillbaka i gamla ullstrumpor. Och sen så är det ju faktiskt så att det är personalomsättning ibland, någon som slutar. Och då kommer det in ny personal, och då måste vi också påminna oss om varför vi gör det här. Och det skapar ju också en bättre och nära relation med de här föräldrarna. Och det är jätteviktigt, för de behöver också få känna att de lyckas. Och inte bara misslyckas hela tiden. För det kan ju många av de här föräldrarna faktiskt känna. För att många kanske har kontakt med socialtjänst eller familjeteam och annat. Och man redan känner en oro över sitt föräldraskap, och då ska man inte behöva känna det på förskolan. När vi kan göra en sån enkel sak som att skicka ett sms istället, eller sätta den där påsen med kissiga kläderna i handen och vara tydliga i den informationen vi skickar ut. Ja. Tack så jättemycket. Ja, varsågod. Spännande att höra. Och du sa ju här enkelt. Jag tänker att det låter ju så enkelt, men det är klart det inte har varit enkelt hela Nej. Tiden. Vad,
om du liksom ska ge ett första råd till en förskolerektor som ska komma igång med det här, vad ska man tänka på? Oj, jag tänker att först är det viktigt att lyssna in personalen. För personalen så blir det här en del i deras arbetsmiljö som blir störande moment när det inte finns kläder på plats, när inte sjukanmälan och friskanmälan kommer. Och sen så skulle jag ju absolut titta i min egen kommun för att se vad finns det för resurser där. Och absolut bjuda in någon att föreläsa om som har kunskap om just NPF-diagnoser för vuxna och hur det kan yttra sig i ett föräldraskap. Så det tänker jag är det. Det är nog det bästa rådet jag kan ge, tänker jag. Ja, men någonstans måste man ju börja. Ja, det tycker jag. Absolut. Man är. Ja, precis. Tusen tack för att du har varit här idag. Tack snälla. Och nu ska vi liksom lyfta blicken lite och gå vidare till nästa punkt. Ja. Så jag välkomnar Lena in i vår varma studio. Fortsätt. Välkommen hit Lena Samuelsson från Specialpedagogiska skolmyndigheten. Ni har ju tagit fram ett NPF-paket för förskolan. Mm. Och nu har vi fått lite konkret här vad man kan göra på plats på förskolan. Men det här riktar sig ju då lite mer allmänt till alla förskolor. Jag tror att det är supermånga som är jätteintresserade av att höra vad det här innebär. Så jag ska inte hålla någon på halster utan jag ska låta dig få presentera det här helt enkelt. Tack så mycket. Och jag heter alltså Lena Samuelsson och jobbar som rådgivare på SPSM, Specialpedagogiska skolmyndigheten. Och jag är specialpedagog i grunden. Jag ska berätta om vårt studiepaket och just om förskolan. Specialpedagogiska skolmyndigheten ska jag berätta om lite kort då. Vi arbetar ju för barn och unga och vuxna ska nå målen för sin utbildning oavsett funktionsförmåga. Eller nå så långt som möjligt. Och en likvärdig utbildning. Och vi arbetar alltså med stöd till skolor. Vi är en av flera statliga skolmyndigheter. Där finns ju också Skolverket och Skolinspektionen. Så vi arbetar just med att ge råd och stöd. Handledning och vi arbetar med läromedel och statsbidrag. Och vi har specialskolor. Och vi finns i hela landet. Om man går in på vår hemsida spsm.se så får man se det här. Dels står det om funktionsnedsättningar, stöd och råd, kompetensutveckling som jag ska berätta om, läromedel och våra skolor. Så gå gärna in och titta på vår hemsida. Och då kan man klicka vidare här till studiepaketet NPF. Det finns tre olika skolformer som riktar sig till. Dels grundskolan, fritidshem och förskolan då. Och bakgrunden till det här, det är ju just det här att dels hade vi ett studiepaket som började bli gammalt och vi behövde göra nytt. Och vi tänkte att vi behövde olika skolformer. Men vårt uppdrag är ju också att främja barn och elever och vuxna, utveckling och lärande. Och det kan man göra på många sätt, men kunskapen är ju väldigt, väldigt viktig här. Och uppdraget när vi skulle göra studiepaketet, det var just det här ett praktiknära stöd som man kan använda direkt i verksamheten. Och varför behövs ett studiepaket NPF just för förskolan? Jo, men all forskning visar ju och tyder på det här hur viktigt tidiga insatserna är. Att man går in tidigt och ger stöd. Det är ju inte alla barn som har fått en diagnos redan i förskolan. Men det behöver man ju inte ha. Man måste ha rätt stöd ändå. Det ser man ju jätteviktigt. Och man kan ju ha stora behov och ändå inte fylla upp kriterierna för en diagnos. Och behöver stödet. Och det här med kunskap för att kunna göra en tillgänglig lärmiljö för de här barnen är ju jätteviktigt. Sen har vi också sett det här att man behöver gå från det generella som studiepaketen är till det specifika just för sin barngrupp och de barnen man har med inom NPF. Och göra det till sin kunskap är viktigt. Och sen ser vi också, tycker jag, när man har jobbat med det här, och det finns ju också forskning på det,
att när man börjar lära sig mer om det här området så vill man också lära sig ännu mera. Det är början på så mycket. Innehållet och upplägget då. Ja, det heter ju NPF. Och NPF, neuropsykiatriska funktionsnedsättningar, det står ju för, det är ju ett paraplybegrepp där bland annat autism och ADHD ingår. Vi har valt att fokusera på just autism och ADHD. Och där finns ju en del som handlar om vad är det är. Och en stor del också som handlar om, ja men hur gör man då? Och det är upplagt så här. Dels är det texter som står i paketet. Och sen är det filmer och animationer och illustrationer. Och det är filmade intervjuer då med forskare och psykolog och pedagog som också har granskat de här texterna. Och det är också tecknade animerade filmer för att stärka det som står i texterna. Och illustrationer också för att förstärka och göra dem mer, just det här huret, och göra dem mer praktiknära så man ser hur man ska göra. Ja, nu klickar vi ända in till studiepaketet NPF på vår hemsida. Då ser det ut så här. Det här är upplägget. Och det här kan man ju alltså göra hela kollegiet. Och man kan göra det enskilt. Det väljer man. Här kan man ju också gå in och titta som förälder. Det är gjort i förskolan, men det här kan ju alla ta del av såklart. Den första delen, NPF i förskolan, det är en mer grundläggande del. Det handlar mycket om kognition och tänkande och en hel del om stress också. Sen finns det mer de specifika delarna. ADHD och autism. Där man går in mer i detalj på vad det här handlar om. Lite om flickor också, för det skiljer sig även för flickor i förskolan och pojkar. Sen är det en del till som heter tydliggörande pedagogik i förskolan. Och det är just det här huret jag pratar om. Hur gör man då? Och där är tydliggörande pedagogik en stor del. Och i den här delen så finns det tre delar. Dels en del just vad tydliggörande pedagogik är som förklarar det. Och sen en del som handlar om struktur och strategier och innehåll. Hur förtydligar man det för de här barngruppen i förskolan? Och sen en tredje del som heter visuellt stöd. Som handlar också om att förtydliga genom visuellt stöd. Bland annat kommunikationen. Men också genom ritprat, seriesamtal och hur man gör innehållet tydligt. Så det var väldigt kort om vårt studiepaket. Och gå nu gärna in och titta på det. Och vi hoppas också att ni blir nyfikna på det här. Tusen tack, Lena. Jag tänker att det här kommer att göra jättestor nytta för alla. För pedagogerna, för rektorer på förskolan. Men också, som du var inne på, föräldrar som kan gå in och se lite hur kan man göra. För vi hörde ju det att det är många föräldrar som kanske får vara lite drivande. Mm. I alla fall till en början. Nu, det här finns ju att tillgå på hemsidan. Vad har ni för något arbete nu kring förskola och NPF? Finns det någonting sånt på myndigheten nu? Det vi har fått önskemål om, det har vi ju inte på gång. Men vi hade ju tankar kring det här med leken. Vi hann aldrig göra klart den delen. Men vi har ju fått en del förskolor som har jobbat just med det här studiepaketet. De har ju frågat efter det. Hur stödjer vi de här barnen inom NPF just socialt i leken? För det är en stor fråga. Så det är egentligen vi som har gjort studiepakets önskemål och förskolans önskemål. Så jag hoppas vi kan gå vidare i det. Det hoppas vi också. För det skulle vara väldigt eftertraktat, tänker jag också. Så vi håller tummarna för att det kan bli verklighet. Då håller vi tummarna för det. Tusen tack. Tack. Vi traskar raskt vidare här i programmet. Malin Grenlandell, välkommen hit. Tack. Du har ju tittat mycket då på frånvarofrågan. Ja. Kanske inte jättemycket i förskolan, men det är liksom din nya grej. Ja, kanske. Kanske min nya. Eller snarare hur man främjar närvaro i förskolan. Mm. Jag är supernyfiken, så att jag tänker att
vad heter det? Golvet är ditt. Tack så mycket. Ja, välkomna. Frånvaro i förskolan, det kan vara tecken på andra problem, att barnet inte har det helt bra. Ni i förskolan är viktiga dels genom den miljö ni skapar, men också dels genom att med omsorg uppmärksamma när ett barn är borta oroande mycket från förskolan. Och jag är som sagt psykolog och uppväxt på BUP, höll jag på att säga, men jag jobbade länge på BUP och forskade då på blyghet, och det gjorde att jag kom in på skolfrånvaro som jag jobbar väldigt mycket med, som Matilda sa. Men på senare tid så har förskolor pratat med mig om att hallå, det finns frånvaro i förskolan också. Och det arbete i förskolan med närvaro, det har jag hört om ifrån kollegor i andra länder. Jag har också kommit över artiklar i samband med ett arbete som SPSM gör. Det är ett regeringsuppdrag där man ska ta fram en systematisk översikt på att främja närvaro och förebygga frånvaro i skolan. Men i det arbetet, då har jag också sett vad det finns för studier som gäller frånvaro i förskolan. Sen har jag skrivit i några av de här skrifterna ni ser nu, så har jag skrivit om hur man kan jobba kring familjer och de små barnen med tidiga insatser för att förebygga senare frånvaro. Men jag vill betona, eller vill jag börja med att säga att vi pratar väldigt mycket om frånvaro i skolan. Vi pratar inte lika mycket om det i förskolan, men det jag vill liksom betona är att det är inte ett identiskt problem. Vi kan inte bara rakt överföra skolfrånvaroproblemet till förskolan. Utan i förskolan så finns det barn som får mindre tid än vad de skulle behöva. Det finns de som kanske går fler timmar än vad de mår riktigt bra utav. Men så finns det de som missar utav den viktiga tid som man har beviljats i förskolan. Och det är det vi ska prata om nu. Det finns ju en lagändring sedan ett drygt år tillbaka, och som handlar om att man ska se till att liksom, uppsökande verksamhet se till att barn får möjlighet att gå i förskolan, även om det inte finns en plikt att göra det. Och det handlar om, eller det utgår ifrån, att förskolan har en positiv effekt på barns utveckling och lärande. Och det man vill med den här lagstiftningen, det är att stärka barns språkutveckling och också på det sättet vara en del i att minska segregation. Men det här förutsätter ju att barnet kommer till en miljö, en förskolemiljö av hög kvalitet. Och det förutsätter att barnet kommer till sin viktiga tid. Och vi ska vara medvetna om att det finns inte svensk forskning på betydelsen av, eller riskerna med frånvaro i svensk förskola, utan vi får titta på studier som man har gjort i andra länder, och man ska vara försiktig med att dra rakt av slutsatser från de här studierna. Men det man har sett bland annat i amerikanska studier är att en problematisk frånvaro i förskolan har betydelse för barnets skolprestationer senare, men framförallt att det är en risk för att fortsätta med problematisk frånvaro i skolan. Så att det här den problematiska frånvaron börjar redan i förskolan. Och här ska vi också lägga till att man har tittat på att komma sent till förskolan, att det också verkar ha betydelse för skolutvecklingen, lärandet, skolprestationer senare. Och i förskolan, till skillnad mot skolan, så kan det vara så att barn kommer väldigt mycket för sent. Man kanske kommer en halvtimme, en timme för sent. Och det är mycket tid. Om man till exempel har 3 timmar per dag och kommer en timme för sent, så missar man en väldigt stor del. Så när jag pratar om oroande frånvaro, så menar jag att det är en oregelbunden närvaro. För vi kommer att ha barn som är borta, de är sjuka till exempel. Men när vi ser ett mönster utav frånvaro, när man uteblir, när man har långa ledigheter, man har ofta sjukfrånvaro, man har en återkommande ströfrånvaro av olika skäl, eller ett mönster av sen ankomst, då missar man oroande mycket av sin viktiga tid i förskolan. Och det är det vi behöver uppmärksamma och reagera på och hjälpa till med. Sen
när vi pratar om oroande frånvaro så behöver vi också göra det för att det kan vara en varningssignal, som jag sa, på andra problem. Och det kan till exempel vara barn som far illa, att man har föräldrar som har stora egna problem och där föräldraresursen den sviktar, kanske på grund av ett missbruk eller en psykisk ohälsa, så att man inte förmår att sätta barnets behov av att komma till förskolan med kamraterna och pedagogerna och den strukturen på dagen. Det liksom kommer inte som en första prioritet. Det kan vara barn som känner en stor ängslan och oro inför olika saker i förskolan. Det kan vara lämningen, det kan vara samlingarna och på det sättet inte känner sig helt trygga. Det kan vara som det vi har varit inne på idag, att förskolemiljön inte möter barnets behov och det som vi har sett i den här första rapporten i Förskolelyftet. Så det är ett sätt för oss att upptäcka när barn inte riktigt har det helt bra, oavsett om det är i förskolemiljön eller om det är i hemmet. Jag ska bara kort nämna några uppgifter som förskolan kan göra för att stärka en regelbunden närvaro. Och det handlar dels om att kommunicera med vårdnadshavare om regelbunden närvaro och hur viktigt det är för barnet. Att vi har en social och pedagogisk miljö som är trygg och tillgänglig. Och att vi har koll på frånvaron så att vi tidigt upptäcker när ett barn har oroande mycket frånvaro, så att vi inte är liksom sena på bollen. Vi har redan pratat en del om det här, men det handlar ju om att barnet ska vara tryggt i förskolan och vi behöver ha en tydlig, tillgänglig pedagogisk miljö. Det behöver vara en kontinuitet med till exempel fast grupptillhörighet och en förutsägbarhet under förskoledagen. Också att vi motverkar kränkande behandling och också att möta de blyga och de ängsliga barnen på ett bra sätt. Avslutningsvis så vill jag säga att det här är ju inte upp till en enskild pedagog eller barnskötare eller rektor att jobba med att stärka närvaron i förskolan, utan vi behöver göra ett systematiskt arbete. Och det handlar både om att i samtal, både med varandra och med föräldrar och vårdnadshavare, visa vikten av regelbunden närvaro utan att skamma föräldrar. Men också att använda oss av rutiner som hjälper oss att i tid upptäcka när ett barn har ett mönster av frånvaro och att barn känner sig saknade. Och ni kan ha olika rutiner för det här, det finns inte ett rätt sätt att göra det här på, men att liksom systematiskt ha koll. Jag har två exempel här, en förskola där man går igenom varje månad, en annan där man går igenom varje vecka och också varje dag. Men att verkligen få det här till ett systematiskt arbete där vi ser också vad kan vi utveckla i våra miljö och inte bara i relation till enskilda barn, utan att se vad kan vi utveckla. Och det kanske handlar om att ta del av SPSMs studiepaket. Men och väldigt mycket att jobba som Helene berättade om, att jobba tillsammans med vårdnadshavare, att sänka trösklar, att mer kunna lyckas. Ett sätt att jobba systematiskt är den här kursen som Skolporten har tagit fram. Det är jag som har gjort materialet, men det är Skolporten som står för det här online-materialet. Ett stödmaterial för er i förskolan. Och ja, jag vill bara tacka för att ni finns för våra barn. Stort tack, Malin. Det här är ju en otroligt viktig fråga ändå. Mm. Främst, som du säger, för att frånvaron kan liksom rulla på och orsaka ganska mycket problem senare. Jag vet att du är upptagen och behöver springa vidare här så småningom, så du får välja hur omfattande du vill svara på frågan. Men vad tänker du utifrån vad du har för möjligheter nu? Vad tänker du att du vill jobba vidare med? Vad har du för planer framåt kring förskolan och frånvaro- och närvarofrågorna? Nu pustar jag mest efter den här Skolportens material. Men det är klart att det är bara att det ska bli spännande att se vad vi kan göra. Jag är mer nyfiken på vad vill uppmana oss att liksom
lära oss mycket, skaffa oss mycket mer kunskap och lära varandra, att stärka vår kunskap och att förskolan får bli i fokus på ett positivt sätt, att förskolan får förutsättningar att göra det de vill göra, för de är så otroligt viktiga. Så mer längtar efter det än att jag har något sådär som jag kan avslöja att nu är det här på gång, så, utan mycket är att knyta ihop säcken när det gäller frånvaro i förskolan eller i skolan och att jobba ihop med socialtjänst, hälso- och sjukvård och ja, vi har olika myndigheter som jobbar med att ta fram olika material. Så att, ja, men inget på gång mer när det gäller förskolan. Då blir det mer, som du säger, samverkan är nyckeln. Ja. Liksom. Vi tillsammans måste hjälpas åt. Och jag tycker det var en jättefin bild som du avslutade med här. Tack för att ni finns. Och uppmaningen att sätta förskolan faktiskt på kartan. Att de ska få de förutsättningar som de behöver. För det är ett fantastiskt jobb som kan ske på förskolan redan. Tusen, tusen tack för att du var med oss. Tack. Så, då har vi nått de absolut sista minuterna här i webbinariet. Stort tack alla som har pratat här idag. Så spännande och så mycket som händer och så mycket som kommer fortsatt hända. Jag vill också såklart tacka alla er som tittat, som tittar och uppmanar er att sprida information om det här webbinariet till alla som ni tycker behöver veta någonting om det. Jag hoppas också att ni passar på att gå in på Attentions hemsida. Där finns jättemycket att läsa om vårt arbete. Och där kan ni självklart också klicka er vidare till projektet Förskolelyftets sida. Ni hittar det på www.attention.se/förskolelyftet. Och där kan ni läsa mycket mer om Malins fortsatta arbete med projektet. Och ni kan också hitta den här rapporten då som togs fram i projektet. Och med de orden så tackar jag så jättemycket för oss och på återseende.